Välkommen tillbaka. Vi hade precis besegrat Plant 42, eller Barry rättare sagt. Och vi kastar oss direkt in i en cutscene med Wesker här. Wesker! Jill, so you're safe. That's what I was going to say. Where on earth have you been? You disappeared from the hall all of a sudden. I'm sorry, but I have my reasons. Perhaps you guys have met them? It was all I could do to protect myself against those strange creatures. Is that right? Anyway, it's good to see you're safe. Jill, our first priority is to get out of here. Yes, you're right. Det är mycket stämningsfull musik här, måste jag säga. Now there are a lot of rooms in that mansion that we can't get into because they're locked up. I have been looking around for clues. Okay, I'll go to the other house and see if I can find any clues. Will you do that? I'm counting on you. Nu ska jag leta ledtrådar alltså. Jag vet inte om det blir så mycket ledtrådsletande, men... Oj, här har han skjutit getingar till och med, som stampar på. Och den där tentakeln, eller vad man nu kallar det. Den är ju inte där, som sagt, eftersom att vi redan har dödat Plant 42. Eller Plant 42. Kan dock inte riktigt förklara varför hundarna är borta som var här på vägen in till guardhouse. Jag måste säga det att ungefär nu som spelet börjar ta lite fart. Det börjar bli trappas upp lite och bli lite läskigare. Då den här man måste springa tillbaka till till mansion, tycker jag faktiskt det blir en ganska så dryg väg med alla hissar och allt sånt där. Och även nu har jag klippt bort alla dörrsekvenser, men när man sitter och spelar med dem, då är det lite så här speciellt. Jag satt och spelade Sega Saturn-versionen av det här spelet för någon dag sedan. Där är faktiskt laddningstiderna ännu värre, i och med att Saturnen är lite sämre på det. Så där kan det vara upp till 12 sekunder vid varje dörr. Inte så trevligt. Dock så är Saturn-versionen faktiskt lite snyggare. Av vad jag har hört så ska det vara dubbelt så många polygoner på alla karaktärer och sånt där. Och det märks verkligen faktiskt. Här får vi se första huntern. De är väl bra läskiga faktiskt, måste jag säga. Jag tar och sticker in direkt i... Här blev jag lite vilse också. Det var så här, man ska tända en lampa här, så jag inte riktigt kom ihåg om man behövde tända eller inte. Men ja, det måste man, för annars ser man inte vad man plockar upp. Doom Book 1. Värt att notera, där såg vi en hunter som missade mig precis, är att alla hunters är vänsterhänta. Därför ska man alltid försöka springa förbi dem på deras högra sida. Vilket jag inte gjorde där. Det sket sig. Jag tror jag sparade det här rummet igen faktiskt, för att vi ska precis gå och möta den svåraste... eller jobbigaste bossen i hela spelet. I alla fall om man kör med kniv. Jag tror till och med han är nog den värsta bossen, även om man kör utan kniv. Om man bara kör med vanliga vapen, shotguns och sånt där. Och det är alltså ormen som är tillbaka för lite payback. Ska jag vara ärlig, så jag har alltså ingen strategi. Och när jag läste runt lite, det verkar inte finnas någon direkt strategi heller, utan det är bara... tanka honom medan man står och swipar neråt och liksom hoppas att han missar en så mycket som möjligt. Som ni ser så missar han mig ingenting. Jag har maximal otur, kan man säga. Redan i danger. Det var ganska precis att jag lyckades överleva där faktiskt. Jag vet inte hur många hugg han tål, men det är ganska många i alla fall. Det är betydligt mer än någon annan boss i spelet.
Jag känner att det här är nog en boss som jag skulle behöva träna lite på nu när jag ser hur det går. Det måste finnas något bättre sätt alltså. Ja, nu tror jag han börjar sina lite. Shit, vad skada jag tar. Det var tur att jag inte... Där dog han. Det var tur att jag inte tog så mycket skada mot Plant 42. För annars hade jag nog inte haft liv så det gäller räcker. Eller liv, vad säger man? First aid sprays och herbs och sånt där. Jill, have you found anything interesting? Buried the man. Yes, but I can't see very well. How about going down to check by yourself? I have a rope here. Oh, do you? Well, then I'll try to go down using the rope. Wait. Klumpdums. Hey, what's going on? Now I've done it. Sorry, Jill. Wait. I'll go and get another rope. Barry? Barry? Framför stenarna så står men... Det finns inte så mycket man kan göra i det här rummet så det, man hittar ut ganska snabbt tror jag. Japp. Här tror jag det faktiskt lite försiktigt i och med att jag är inte helt hundra på var alla zombies är och sånt där. Man liksom, ju längre in i spelet man kommer ju mindre kommer man ihåg. Så är det alltid för mig i alla fall. Ska vi se, här ligger en zombie som är, han går inte att undvika tror jag inte. Utan man måste ta lite skada där. Det går ju förstås att kniva honom men i och med att de här krälande zombierna är... Ja, de är väldigt jobbiga att kniva och så gå tillbaka och kniva och hålla på. Så det är nästan bara värt att skada direkt där. Ploppa lite herbs, det är aldrig fel. Speciellt i och med att jag tog så himla mycket skada mot ormen där. Här hittar vi ett litet batteri! Batteri! Oh, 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 batteri! Det ska man använda med en hiss. Det är lite... Jag orkar inte förklara. Vi kommer dit sen. Det är lugnt alltså. Här sprang jag fel kan jag tala om. Jag vill inte... Eller man kan springa det hållet också. Men av någon anledning vill jag inte göra det. Så där var jag ganska oförsiktig. Man ser blodet känns väldigt pixligt. Men mycket blod är mycket vackert. Så är det alltid. Kom en liten zombie ner. Han kan vara lite småknepig och dodgea så därför ser ni att jag backar ganska mycket här. Ja, eller ja, han tyckte visst inte att väggen var intressantare än jag. Ja. Ja, jag älskar verkligen zombie-designen i det här spelet. Att de är så, vad ska man säga, dumma. Det är precis som zombies ska vara. De ska vara dumma, slöa och tröga. De ska inte hålla på och springa runt som de gör i alla andra tråkiga spel. Alla spel som har snabba springande zombies är tråkiga. Okej, kanske inte riktigt. Men jag föredrar de slöa och dumma i alla fall. Det är roligast så. Se vart vi är på väg nu. Vi är på väg till. Jag ser lite spindlar som jag skiter fullständigt i. Tyvärr kan man bli förgiftad av dem och det är... högst otrevligt. Där tror jag man kan hoppa till lite om man är lite hoppig. Oj. Jag kan säga att Hunters Man, när jag spelade Saturn-versionen så reagerar jag på att de är ursäkta, att de är faktiskt bruna istället för gröna av någon konstig anledning. Det vet jag inte om någon har förklarat för mig någon gång, men
Men det reagerar jag på i alla fall. Nå, vad fan ska jag plocka upp massa herbs för? Ja just det, jag tar skada hela tiden, så är det. Jag måste säga att den här delen är faktiskt... Den är rätt dryg och jag tror jag har sagt det varje gång jag sprungit förbi den här vatten... Ja, mitt svenska ordförråd är inte som det ska just nu. Det är typ en pool som man inte ska bada i. Det är här vi använder batteriet i alla fall för att åka upp med... För att kunna åka upp med den hissen så... Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det här alltså, men... Alltså, här var ju så himla irriterande. Jag lyckas inte ställa mig perfekt rätt och få in batteriet. Och så håller på hunden på och försöker jaga mig samtidigt. Det går ju så där. En lite så stressfaktor. Jag pratade lite om, i förra videon så pratade jag lite om DS-versionen av det här spelet till Resident Evil Deadly Silence som det heter till Nintendo DS. Det är nog faktiskt den versionen jag tycker är bäst, som jag rekommenderar till alla. Om man nu orkar spela på bärbart. Men där har de faktiskt gjort om spelet lite grann och lagt till lite nya pussel som ska passa... DS-stylisen, det är den sortens spelande då, med lite så här dra och släpp pussel, slider pussel och sånt där. Det rekommenderas, så kolla in det om ni är sugna på det här spelet, så är det den version jag rekommenderar faktiskt. Det var här som vattenfallet var i vägen då, så man kunde inte komma igenom för att Jill är allergisk mot vatten, tror jag. De här underjordstunnlarna är också lite så här. När man kommer hit första gången så ser allting precis likadant ut. Oj, här är lite katsen också. Is that voice Enrico's? Yeah. You're alive. Wait there. Are you with anybody, Jill? What? Oh no, I'm alone. But why are you asking? Listen, the stars are going to be finished soon. Someone is a traitor. Everything was plotted from the start by Umbrella. Det här fattar jag inte, alltså att hon hade ju kunnat springa efter vem det nu var som sköt honom här, men... Icke. Hon ska stå där och undra vem det är istället för att springa efter. Nu springer vi. Han tappade en crank. Och det som skiljer sig, nu ser man inte, det är lite låg upplösning här, men den cranken skiljer sig från den andra på att den är... om den är, vad säger man, åttakantig eller sexkantig kanske, men den andra är fyrkantig i alla fall, så de passar liksom inte i samma hål. Oh, that's what she said. Här tog jag en liten detour för att hämta en first aid spray som jag kommer ihåg ligga här. Liten hunter som stalkar mig också. Det är aldrig fel, så länge de håller sig på avstånd. Hunters är också såna äckliga varelser som de kan hugga ner dig direkt, alltså hugga huvudet av dig om du är nere i korsen. Det är därför man aldrig ska vara i korsen. Har man hamnat i korsen ska man hila sig själv. I uppföljarna så sprang man ju mycket saktare om man var nere i korsen faktiskt, och var man nere i danger så kunde man ju knappt springa alls. Så är det ju inte i det här spelet, utan här får man ju pausa typ hela tiden för att kolla sitt hälsostatus så fort man har tagit lite skada. Och
jag känner att det här är också en sån här lite halvdryg scen att sitta och titta på när hon ska veva. Veva, leder. Veva, veva. Oh, en stenbumling. När man är lite osäker på kontrollerna så det är inte helt ovanligt att man blir mosad av den här bumlingen. Jag vet att jag blev mosad första gången. Oj, det var en liten spindel. Den här spindeln behöver man faktiskt inte döda. Som ni ser så är den här dörren, det är spindelväv i vägen där. Men om man kan få spindeln att skjuta sin den här acid eller syra eller vad det är på sitt eget spindelväv, då kommer det försvinna. Man kan även hugga med kniven då, men i och med att det är auto-aim och det går inte att stänga av det, så är det lite småknepigt att kunna göra det i stridens hetta sådär. Så jag tog det ganska försiktigt här, för jag ville inte bli träffad av hans spott, för då blir man förgiftad. Och det kan vara sjukt jobbigt. Kanske inte just det att det är svårt att hitta en blå herb, utan snarare att jag glömmer bort att hila mig själv från poison. Där blev jag träffad och jag tror, ja, jag blev poisoned. Så jag tror det där blir ett bra ställe att bryta tills nästa gång, så får vi se hur det går med mitt poison här. Ha det så bra så länge, tja!